Hej och välkommen till lilla staden. I min stad här så finns det barn. Hej. Hej. Ja, såklart att det finns barn i en stad. Det finns också många människor som jobbar med olika saker i min stad, i lilla staden. Jag har också en kung. Välkommen, välkommen till lilla staden. Kungen, han har också en drottning. Hej, roligt att nu ville komma och hälsa på i våran fina lilla stad. I staden så finns också en läkare. Läkare kan vara bra att ha när någon blir sjuk. Hej doktorn. Alltså, jag gjorde illa knät när jag spelade fotboll häromdagen. Ja, där måste man vara lite försiktig. Jag ska sätta lite bandage och hjälpa dig med det. Ja, det är tur att doktorn finns. Vi har också en trevlig polis som arbetar här. Hej, hej och välkommen, välkommen. Se till att hålla er på trottoaren när ni är ute och går. Ja. Självklart så finns också tomten som jobbar här. Även om han kanske inte jobbar så synligt alla dagar. Nej, men det finns ändå mycket att göra, ska du säga. Alla barn ska man ha koll på. Ja, du förstår säkert nu att det här handlar om att jobba olika yrken. Och det ska du och jag undersöka lite närmare. Så, häng med, vet jag. Nu undrar jag, vad vill du jobba med när du blir stor? I skolan så kommer du att få skriva för hand. Självklart ska du också få skriva på iPaden. Vi kommer att behöva att du dokumenterar ditt arbete. Det kan man göra med kameran, med iPaden. Eller så gör det så att du ritar vad du vill bli när du blir stor. Ja, i skolan ska vi tillsammans bestämma vad du ska kunna och hur vi ska bedöma att du kan det. Vi syns i skolan. Hej!